gud. Det är inte vägen till idag. Det är bara kittla. Det regnar lite. Men det går att elda i alla fall. Får man göra sådär? Ja. Man har inte det. Inte naturligt. Härligt. Vänta, är det här någons utav er att jag... Ja, det är kniv på dra det. Det är min. Bra. Jag vet inte vad det var. Ja, men det är nog min nu om jag ska vara helt ärlig. Hopp. Det tar sig med bushcraften. Nu har vi gjort ett eldtak här. Näver. Står det under din min... Är det där min kameraska? Ja. Ja, bra. Är du nöjd? Ja. Sitter här i regnet. Tove, är det gött med korv? Jävla gött med korv! Det är din korv! Det är det. Rökeffekter här känner jag. Nej. Det här är sista stora foten jag tänkte. Den är rätt lång. Går det här då? Går det? Ja. Okay. Skita i vindskyddet. Åh, sommar! Eller hur? Det skulle vara 13 grader tror jag. Hopp. Då. Måste jag knäppa lite.
Det är den där Svensvålsforsen. Är det... Nej, jag tänker att vi är i höjd med... Precis nedanför där står Lindbodar... Lindbodarna. Nej, där nej. Det är där vindskyddet är. Ja. Så där är det inte. Stannar. Jag tror att... Jaha! För där uppe där det står... Men där är ju vägen så nära, det var där jag trodde att vi var. För jag glömde visa vart det var. Det står, fan står det, Vinbäck eller något sånt där. Jaha, då är jag på fel papper. Där var där vi lunchade, mitt emot den. Vad heter det då? Alltså det är typ 2 kilometer söder om bron. Det var där vi åt lunch. Jag vet inte hur det är den här som nu. Ja, precis. Jag tror att det är den som kommer nu faktiskt. Så min tanke var om man hittar något... Efter den forsen där. Det är som på vänstersidan är det som lite höjder som tar slut där. Vad heter ni att vi var? Svenvålsforsen eller Svan eller vad det är. Svenvålsforsen. Fan, jag har inte. Är vi där bara? Ja. Åh oh, fan. Jo, det tog lång tid. Så att... Jaha. Nej, men det går nog.